oavsett var hon möter oss, så är det Gudruns värld hon kommer in till. Vi klarar med hjälp av att vi finns på många marknader att få bra kunskap som vi när de andra marknaderna med. Men det kräver ju en stabil grund i botten. Och den får vi med hjälp av Pulsen och Harmony. Vad är anledningen att samarbetet mellan Pulsen och Gudrun Sjödén har hållit så länge, skulle ni säga? Man har haft en stark närhet och närvaro. Och också ett engagemang för vår affär och ett långsiktigt arbetssätt. Och Gudrun älskar knallar från Borås. De tänker som vi gör. De är lite rädda om pengarna och de är noggranna och det blir stabilt och bra. Så det är en bra match, Gudrun Sjödén och Pulsen Retail. Ni har ju en jättefin butik på Green Street, New York. Ni etablerade där 2013. Ja, butiken är etablerad 2013, men det börjar inte så, utan det börjar med en e-handelsförsäljning. 2011 startade vi med en egen försäljningskanal och med en direkt kanal för våra amerikanska kunder. Och när den är uppe och är lite stabil, då kommer butiken som steg nummer två. Och det var en helt annan marknad, Amerika. Alla säger, yeah, great, no problem. Men det blir inte löst. Så vi insåg att tar vi med våra svenska partner över så får vi en mycket lättare resa. Så vi hade dels med oss snickare och sen hade vi med oss Pulsen. Och sen öppnade vi den 8 mars och så klev vi ut med våra glada färger och körde igång. Och på 5 år har det vuxit från när vi började till nu då vi omsätter nästan 100 miljoner i Amerika. Så det går bra. Om vi pratar expansion så har ni ju även Dachmarknaden nu. Vi har ju haft distanshandel i Tyskland i över 30 år. Och det var väl först nu som vi känner att nu måste vi gå in i ett och samma system och dra alla bra fördelar av det. One brand, one company i samma ERP-system. Och det sattes med er hjälp nu i höst. Om vi tittar framöver, så vad ser ni för utmaningar? Vi är på väg till Kina. Vi ska titta på om vi klarar att sälja varumärket Gudrun Sjödén i Asien djupare än vad vi har gjort nu. Det är en massiv utmaning vi har tagit på oss nu. Men vi ska till Kina. Häng med! Ja, det tänker vi göra. Hela Pulsen ska med, absolut. Ja, det är bra. Varenda knall. Ja, annars går det ju inte. Nej.